Beskedet idag är därför att restriktionerna slopas från den 9 februari. Och samtidigt så uppmanar vi alla arbetsgivare som har personal som arbetar hemma att planera för en successiv återgång till arbetsplatsen. Och här kommer socialministern och Folkhälsomyndigheten i detalj redogöra för detta. Tittar vi framåt så kommer ju dock att smittotalen att vara fortsatt höga ett tag framöver. Men de svåraste konsekvenserna av smitta ligger av allt att döma nu bakom oss. Däremot är det ju tydligt att även i fortsättningen så ska man stanna hemma om man är sjuk. Det är också så att riskerna fortsatt är högre för den som inte är vaccinerad särskilt i takt med stigande ålder. Och därför kommer särskilda rekommendationer för ovaccinerade att ligga kvar. Därutöver kommer naturligtvis regeringen och Folkhälsomyndigheten att följa utvecklingen väldigt, väldigt nära. Det är fortfarande så att nya virusvarianter kan uppstå. uppstå kunskapsläget kan förändras. Det måste vi naturligtvis också ha med oss när vi öppnar upp Sverige.